För dig. Nej, jag ramlade för honom. Nej. Han är nere vid dig? Ja, precis vid mig. Han. Precis framför mig. Han dricker minis. Titta på, titta mot dig. Han är precis under dig nu. Längst ner på rampen. Lite folk uppe vid den där stolen till höger. Yes, och en är på väg hit vad jag ser. Ja, oh, shit, jag tar husen längst bort. Jag fastnade i trädet. Mitt tak är mitt emot mig. Är den? Yes, då är de två här. Har de pushat eller? Nej, jag tror de är kvar i sina respektive hus än så länge. Ja. Fråga om jag tror jag ska pusha honom. Jag ska bara dricka en shield så pushar jag. Men du, jag hänger på alltså. Åh, oh, nice. Så dubbelmackar vi han. Han är nog i källan möjligtvis. Ja. Yes, han poppar minus. Knockad. Otroligt. Vart hans mate då? Såg du honom? Ja, han var längst ner mot northwest typ. Ja, okej. Okay. Han sitter där, Där nere eller? Ja. Oj, förlåt. Ja, det var en SMG så det är lugnt. Nice. Ligger aj, båda vi drack stora shields. Så har vi små här. Det ligger en arm. Ja, där. Nice, nice. Ska vi springa snabbt mot stolen eller? Eftersom det var folk där. Ja, men det kan vi göra. Du har shotgun och allt sånt där? Yes, en grå liten rackare i alla fall. Ja, det är samma här alltså. Den man inte kan lita på. Ja, nej, precis, verkligen. Gör 7 skada i huvudet på honom. Ja. Jag såg minst 2 stycken här uppe. Annars så landar de jättekonstigt om vi inte åkte hit alltså. Det går ju så jäkla fort att loota detta stället dock. Ja, det verkar vara olootat uppe i trashuset. Ja, det här är en... Det har nog inte landat någon här nu. Ja, men va? Jag har kistan. Har de... Oh, de måste ha kommit jättekort till typ så här flashen och sånt där. Ja, typ. Jag ser folk! Woo! Va? 330! Det är sant! Ja, där ja. Har de fight? Yes, det är 2. Ja, då skjuter de på träet där bort. Nej. Och där nere står det en vending machine. Det visste jag inte ens fanns där nere. Ja, det är sjukt. De är utspelade typ på jättekonstiga ställen alltså. Ja, verkligen. Jag langar grenade snart. Det behövs inte. Oh, var han själv alltså? Ja, hans polare dog nog tror jag. Satte den rätt i pannan på honom. Fint alltså. Klockan är 9 här. Yay, Scar! Nice! Ingen pumphagel. Vad i hela friden, grabbar? Ja, otroligt. Jag plockade upp... Du gillar inte nya shotgun, eller? Heavy. Hej, Jumbo! Ibland, alltså. Mm. Jag vet inte, jag tycker om det, för man kan skjuta på ganska långt av sånt där. Ja, jag håller med. Men, den är också så här som en grå tack. Det, man vet aldrig om man får ut för den, alltså. Nej, den är lite opolitlig. Ja. Du, har du mycket kulor till AR? Ja, ja, 500. Ja, men då så. Jag har 79. Vad smått. En är knockad. Alltså, det är... Ha det gott, hej! Det där siktet, alltså. Uff, det är inte möta i en mörk ränd, alltså. Nej. Hajar du varför jag gillar hunting rifle? Ja, lite grann. Jag börjar fatta varför. Mina grenades når inte än. Åh, högersidan. Och det är 2 lag, tror jag.
Åh, jäklar vad det var två stycken där med. Och från vänster. Nej, han har hjälp mig. Nej, jag har undan. Det är bara de här där borta. Nej, de är precis northeast om oss. Så de är riktigt close alltså. Men det ser inte ut som de pushar. Jag har minusar. Nice, jag har... Nej, spara dem. Jag har Shagjag. Okej, jag knockade en kille men jag tror han restar honom nu. Ja, förmodligen. Ja, där har vi. Melker, förlåt, jag har missat dina... Vad du har skrivit. Jag som sagt spelar ju så att det är svårt att hålla koll på allt samtidigt. Simon kommer in och prenumererar på Jonkan. Nice, Simon. Nice. Han är låg. Han är högst upp, eller? Oj, vilket aim jag hade. Nice. Oh, en... Nej, någon mer sköt sniper. Yes, scar till dig, Javid. Oh, fint. Och blå pumphagel. Jag ligger i Shaggy också. Gör det. Alltså jag tror han är i basen precis jämte David, där det är byggt. Ja, jag håller på att healer. Yes, jag ser han. Åh, oh, vad nära det var. Det var nära att jag gick upp i hans snipe där, kan jag säga. Det ligger Shag och massa heal. Jag pushar lite grann på sidan. Åh, jag håsar då. Han är nere nu, bygger över dig. Ja, jag drar mig ur. Jag skjuter ner hans bas. Pusha. Jag vet inte riktigt vart han är. På Dusty nu med. Han måste vara här precis vid oss. Vad fan är han? Jag tror han vägen. Jag vet inte. Här är han. What the hell? Nu kommer stormen också. Ja. Nej, jag har inget material. Han tog jump här. Jag hänger på hans jump här. Eller behöver jag... Ja, det är till John Wick jag fightar. Ja, jag ser det. Han tog jump här också. Okej. Okay. Sök och bygga dig upp om du kan. Det är till som tog jump här nu. Eller var det du? Det var jag. Nej, vad gör jag? Nej! Jag stannar precis innanför och väntar på det här bara. Ja, det är andra som skjuter nu. Ja. Från basen rätt fram, north. Sen är vi northwest också. En är hosad. Ha det gott, fina, hej! Alltså. Bakom oss också. Pushar de eller? Nej. Nej. Men han sitter där med sniper. En är uppe, en är nere. Nice boys att ni har subbat på Jonkan. Härligt att se. Ja, det är 8 ifrån. Fan vad härligt. Jag har 6 ifrån 900. Jag är lite rädd att vi ska bli pushade från sidan här. Har du någon medkit eller någonting? Fan, de har restat han. Ja, jag har 2 medkits. Woo! HS'en där. Nice. Ska vi pusha dem eller? De framför oss eller bakom oss? Bakom oss. De du fick HS på eller? Ja, jag har HS på en utav dem. Yes, vi pinnar på. Vi springer. Nice. Är nog längst bak. Bakom oss. Du, de har hoppat ner. Det lät som de var bakom oss. En knockar där nere i skogen. Han sprang här borta. Nu kommer stormen igen. Ja, han är uppe på berget här. Ja, så. Spring. Ja, jag behöver med. Jag har någonting. Nej, jag har inte det. Jo, där. Här nere ser du ut. Ja, här är... Det är han igen. Samma snubbe som innan.
Du, det är dags nu, du har fått dina chanser. Ja. Försvinn. Ägga den jäkeln. Och den är bra. Och den är bra. Åh, oh, så är jag. Oh! Det är någon mer. Ja, där är jag. Nice. Fick båda, hallå. Jag tänker bygga en till, en till. Inne i skogen. Ja, launchpad är där. Yes, det var den han tog. Han stötte rätt in i trädet och kom ingenstans. Där har vi den. Men så Kobe. Ja. Oh, nice. Äntligen fick jag honom. De skjuter mot oss nu. Hade de mer byggmaterial? Jag kan nog droppa lite om inte annat. Jag har det lugnt. Gött, så är det. Akta kullen där. Nej, vänster. Han är jättelåg. Han med. Så ja. En liten kotte kvar alltså. Nu kommer stormen. Och frågan är om det är kotten som satt uppe på berget då. Ja, det måste det nästan vara. Han hade crossbow grej, höll på att giddra med oss. Vänta, jag ska göra det. Där har vi. Jag tar ett medkit bara för att vara säker. Ja, men gör det. Tror knappt det behövs, men... Jag vet inte David, vi får se. Mina barn och... eller båda mina barn har magsjukan, så jag måste vara beredd där uppe alltså. Skadad. Ska vi försöka trappa honom eller? Har du traps? Ah, det här är lugnt, det har vi. Ska vi försöka trappa honom? Jag har bara en... Nej, tre traps här i och för sig. Vänster. Ja. Jag är ovanför dig. Nej, jag ramlade för långt. Nej! Han är på mig, typ, nere på marken. Nu han vågar man inte trappa längre. Nej. Där har vi en. Han kommer nog försöka ha ihjäl mig. Ah! Victor, jag kan tyvärr inte ha några speciella dagar, varken när jag streamar eller när jag kör subgames, för jag vet aldrig när jag är live. Eftersom jag har två barn och hus och fru och allting, och heltidsjobb. Tyvärr inte Simon, jag gillar inte det. Han ramlade ner. Du har hur långt? Detta. Är han nere vid dig? Han, ja, precis vid mig är han. Precis framför mig. Han dricker minis. Jag vill inte ramla ner för nu långt. Har han ihjäl mig. Nej, han hoppade, han sprang förbi mig bara. Han tittar mot dig. Han är precis under dig nu. Längst ner på rampen. North. Har det gått Jumbo, vi hörs. Skada honom. Tack Leo. Jag har inte PS4 axel. Så ja. Hoppa. Easy peasy. Två vinster. Man blev lite skrajt när du dog och så bara nej, nu är upp till mig. Jag har två vinster på fyra matcher va? Jag gillar att försöka mima vet du, så det är därför. Ja, jag förstår. Ah, ja. Tack Ahmed för subben. Otrolig GG-chatten allihopa.